Nej, men jag lägger den som... Ska man kasta skit på mig? Psydeck. Aj, som fan. Jag får fan vara Psydeck. Jag har en pendulum. Kom hit, jävla kittekatt! Fucking... Katten Gustav! Han ägt den, så jag är jätteglad för det. Kill him! Kill him! Oh crap! Snyggt. Du faktiskt kill him! Snyggt, dude. Tack, fel!